Where am I? We are on our way, Russia. Min pojkvän har försvunnit. Ja, det har min fru också. Leif G.W. Persson brukar säga att alla till slut gör misstag. Inte jag. Jag gör inga misstag. Och anledningen till det är inte direkt tur eller min intelligens. Noggrann planering, det är det alla dumma människor inte förstår. Jag skulle vilja tacka er för att ni valde just mig till detta ärofulla uppdrag. Räcker med två? Jag ser hela skiten. Helvete, det finns ingen jävla hiss. Miljoner kronor. Varma kramar och hälsningar. Er sons vänner. Vad fan är det här? Nu lyssnar du på mig, din jävla idiot. Om det inte finns värme och vatten i den här jävla skitrösten om ett dygn så kommer personen sluta halsen av dig. Jag tror fan det är vattentätt. En del människor är dumma. Inte så här dumma. Jävligt dumma.